AIK kom till Malmö med vetskapen om att det var 13 år sedan klubben vann i just Malmö senast. Och det var hemmalaget som fick första chansen inför 15 425 när Edvard Ofere drog upp en kontring men missade passningen till Wilton Figueredo som dock fick till ett skott som smet både över och utanför Daniel Örlunds ribbkryss. Figueredo, tidigare lyckosamma AIK-spelare, nu mot sitt gamla lag. Ny Malmö chans i 37 minuten. Daniel Larsson fint fram till Figueredo och bollen hamnar hos Ofere till slut som lägger avslutningen över. Malmös svårigheter att göra mål håller i sig trots den tillfälliga islossningen i Halmstad senast. Ofere missade den här gången. 0-0 i paus, men det var Malmö som låg närmast ett ledningsmål även direkt i andra halvlek. Malmös nummer 10, Rick Kreuz, drog till i ribban. Kreuz väggspelar med Edvard Ofere innan skottet kommer. Fortfarande 0-0. 20 minuter kvar, hörna hemmalaget, Kreuz. Och mittbacken Gabriel laddar med huvudet och riktigt nära 1-0 Malmö. Gabriel tajmar löpningen perfekt. Får sen bra träff med pannan men en reflexparad av Daniel Örlund i AIK-målet. Och det villes inte för Malmö i den här matchen även om man försökte. 4 minuter kvar, en ny Malmö-chans och ny Malmö-miss. Daniel Larsson serverar Wilton Figueredo som inte hittar målet nu heller. Larssons inlägg perfekt, men Figueredo fortsätter missa avsluten och hela Malmö väntar och hoppas på att det ska lossna någon gång för brassen. Som får stor förtroende av sin tränare Roland Nilsson. Som med sitt trippelbyte gjorde Figueredo riktigt förbannad med 9 minuter kvar. Stor frustration i Malmö-lägret. AIK hade en enda chans i matchen och den kom inte förrän på stopptid. Inhopparen Yusuf Saleh fick hela arenan att dra efter andan när han testade Johan Dahlin. Som dock räddade och matchen slutade 0-0. AIKs defensiv fortsätter att ge poäng medan Malmös måltorka fortsätter att ge tappade poäng. För spelmässigt är det inga problem. Malmö 7 i tabellen. AIK smyger med i toppen. Ny 4.